Ikväll sjunger en låt av Ebba Grön, Jessica. Här får ingen passera. Här kommer ingen förbi. Kommer aldrig över någon mera. Så gå er och ställ om ni blir kär. Över taktråden såg jag min livskamrat. Så sans du gestikulera. Och jag har gått här i 20 år snart. Men med en kompis är det svårt att diskutera. Och jag gick långsamt hemåt den kvällen. Skulle jag få se dig igen? Och hjärnan verkte, hjärtat verkte. Skulle jag bli hel igen? En dag så stod den bara där. En mur mellan mig och den jag hade kär. Vi bor två kvarter ifrån varann. Men en grå prick är det enda jag ser. Jessica, jag måste erkänna direkt, för jag är Prag-hatare. Men det, that's not the issue. Prag för mig, det är färskvara. Så att den här låten känns ju inte så där riktigt tidlös nu när Berlinmuren har malts ner till sand. Men det är bra att du inte väljer en alltför publikfriande låt. Det visar att du har en stor integritet. Du står för vad du tycker, du står för vad du sjunger. Och jag tror att du är den i startfältet som kan gestalta en text allra bäst. Jag tror att det här kan vara lite publikfrieri ändå. För jag tror att det är fler än jag som har väldigt starka emotionella band till den här låten. Sångmässigt tycker jag att du gör det här alldeles elegant. Du hämtar upp, det blir lite fel. Du hämtar upp, du fortsätter och gör det jättebra. Jag tycker det är lite tråkigt när det är en sån viktig text att du står liksom lite med ögonen och lyfter lite på ögonbrynen och lite så inövade man är. Det känns tråkigt på ett så starkt framträdande. Jag skulle vilja säga, jag har haft betänkligheter med dig. Vad är det? Jo, du är så fantastisk när du börjar låtarna. Du är bland de bästa på ingången. Du kommer hit superstarkt. Och sen brukar det börja hänga lite mot slutet. Jag tror det var därför du hängde lite löst förra gången. Jag var orolig för att det skulle hända. Att du inte får ihop den första och den andra delen av låten. Men jag känner att du fick ihop det då. Tack så mycket. Ja, Jessica, du var riktigt, riktigt bra. Du når ut, du står där rätt upp och ner och bara sjunger med en självklar, övertygande känsla. Jag vill se mer av dig, så är det bara. Pang! Yes, Jessica. Vi fortsätter ju få lovord från juryn. Ja. Trots att Daniel där inte tyckte riktigt... Det var riktigt hela vägen. Du slarvar lite med en sån viktig text, jag tycker själv. Ja, men man kan tappa bort sig lite ibland. Men det blir så. Du, jag läste på din idolblogg om någonting om någon som heter Fluff. Vem är Fluff? Fluff är mitt stora gossdjur som jag fick av mamma förra fredag. Ja, vad då för typ av gossdjur? En björn? Det är en stor hund. Aha, så jag döpte han till Fluff. Så att du får någon tur med dig nu när du har Fluff. Jag hoppas det. Ja. Vi får se. Tack så mycket, Jessica. Gillar du Jessica och Fluff för den delen? Rösta på Jessica, ring 099 414 04 eller smsa Jessica till 72 400.